Det beror på om ni får 150 tummar snabbt nu. 150 tummar snabbt, då får ett avsnitt imorgon. Annars blir det ett annat avsnitt imorgon. Det är dags igen. Vi klarar 130 tummar. Jag säger då det den här gången. 150 tummar. Får vi 150 tummar, då blir det ett till avsnitt av Disney Dreamlight Valley. Nu ska vi bli friends med allihopa. Vi ska laga mat. Vi ska se vad vi kan hitta på den här världen. Helt enkelt. Och kan vi låsa upp några nya områden? Jag vet inte. Stort tack för att ni tittar på det här. Stort tack för alla kommentarer. Många kommentarer. Kändisar har kommenterat. UFOs har kommenterat. Whippet har kommenterat. Jag ser massa kommentarer. Jag svarar på alla så gott jag kan. Nu ska jag gå rätt in i Dreamlight Valley. Håll till godo för det här är ett väldigt mysigt spel. Baby, 150 tummar. Jag kan tycka att det är rimligt. Jag kan tycka 150 tummar är en rimlig historia, va? Var är vi? Här är vi. Titt här nu. Oj, det är någonting här. Vad har vi gjort här? Ja, just det. Vänta, jag råkade tagga någonting. Remy vill ha ingredienser. Ska vi... Är det dags för... Ja, vänta, stopp nu. Jag tror att Remy vill att jag ska ha lite saker. Men först och främst kan vi rensa lite här kanske. Chap. Oh my god, det är en kista direkt. Oh, vänta, vänta, stopp nu. Jag har saker här. För jag kanske... Jag har städat lite innan, by the way. Oh, baby. Window. Vi ska göra om vårt hem också, tänkte jag. Jöjt. Oh, vilken tron. Det känns ju som att ni har gillat det här. Nu kommer musiken här. Vad är det, Remy? Bro! Jag har några quests här. Friendship quests. A restaurant makeover. Vi gör en restaurant makeover. Sen kan vi, vet du vad vi kan göra sen? Jag kan passa på vattnet här, by the way. Men då kan vi hämta... Vad är Scrooge? Scrooge! Scrooge! Och en kista. En till kista då, man. Oh, kom igen nu. Scrooge! Okej. Okay. Ja, nu vill han ha basil och oregano också. Oregano. Jag skulle ha 10 oregano till Remy. Fucking... Du får vänta, Scrooge. För jag skulle ha x antal ingredienser till Remy. Hallå, Remy! Här får du dem. Det var mycket saker. Det var 10 av varje. 10, 15. 15 hallon. Och 25 vete. Okej, nu ska vi... Nu! Nu ska vi låsa upp restaurangen till Remy. Nu! Äntligen! Restaurangdags. Åh, jag har längtat så länge på det här. Det där var en bugg, men jag skiter i. Vi blir polare med Remy. Jag vill gärna en gåva. Vad vill han ha? Han vill bara ha mat. Han vill bara ha mat. Okej, vi avvaktar, vi avvaktar. Vi gör så här att vi drar till huset och gör om. Gör fint, helt enkelt. Vänta innan vi gör det. Finns alltid någonting att göra i Disney Dreamlight Valley. Jag vet inte vad Scrooge tog vägen dock. Han är när de fiskar. Ska jag laga mat? Socamil using basil och oregano. Men det fixar vi. Jag har, ni har inte sett det här, men jag har skaffat ett spis hemma. Hänger han med nu eller? Han gör det. Vad bra. Vi ska först och främst plocka oregano här. Scrooge är ju en av mina vänner som jag vill få till level 5 för att klara ett uppdrag. Åh, så mycket att göra hela tiden. Mycket att göra hela tiden. Kommer vi vattnat det här. Grymt. Jag tar upp den här. Kolla, kolla nu. Fan, jag gillar inte det. Eller? Nu ska vi in här. Ni ser hur det ser ut här. Det vi kan göra. Att vi kan passa på att göra om lite här. Först och främst nytt golv. Trägolv, givetvis. Wallpaper. Inte vit kanske. Jo, vit. Sen var vi med. Vi har lampor här. Har vi fönster? Mycket skräp det här, ska jag tycka. Innehörnet med det här. Kom igen nu. Där. Just nu är det en liten etta här, känner jag. Radio. Vänd på dig. Nu börjar hända grejer. Men så fan för mycket. Jag är ensam här just nu, så jag behöver inte ha så mycket grejer. Vet du det, va? Bedside table. Jag har inga bed... Oh my god. Nu är basilika. Vi kör den här. Vi kör... Inte äpple. Morotssoppa blir det. Basilika. Det kommer bli riktigt illa det här, men vi får se vad det blir. Grilled veggie platter. Yeah boy. Så. Scrooge är nöjd eller? Han blir bra nöjd. Scrooge blir nöjd. Okej, okay, jag ska ta bilder på saker för Scrooge. På ett äppleträ först. Raspberry bush, banana tree, äppleträ. Det vet jag exakt vad finns. Allt finns. Då gör vi det för Scrooges skull. Ta den bilden. Kom igen nu. Så ja. Jag blir nöjd med det här. Mer bilder på mig än på träden dock. Men det är... Okej. Okay, nu ska vi ta bilder på squirrels. Scrooge är egentligen sugen på mig. Det ska gudarna veta. Squirrel. En ekorre.
Oh my god, är det bilder på blommor nu också? Det är Green Rising och så Red Daisy. Det är inte blommorna jag är ute efter. 10 000 för att göra hans restaurang bygger. Nej, glöm det då. Nej, Green Rising Penstemon. Vad fan är det om? Jag tar så mycket bilder nu. Jag vet inte vad jag tar bilder på ens. Nej, de var inte med. Kommer Scrooge också. Ja, det är superkreativ. Bara selfies. Bara selfies. Han är nöjd ändå, kan jag tyvärr. Han är sånt level 5 den här. Ja, vad vill han ha för något? En catfish vill han ha. Det kan du få. Där kom vi. Där kom den. Där kom han. Och där kom jag. Sälj, sälj. Han ska sälja två fiskar också. Jag tror Micke gillar när jag fiskar, tror jag. Vad vill han ha? Han har vete. Du kan få vete. Där, oh my god. Vi blev så bra vänner nu. Åh, oh, vi kommer... Ja, det här går ju bra nu. Ja, vi är på väg mot vårt mål. Gött är det. Häng på Micke, vi ska fiska. Det gillar Micke. Micke mus, han glittrar lite också, ja. Den här behöver man två för. Vi får gå runt. Micke, häng med. Här gillar man ta bort sån här darkness, whippet också. Här. Fan. Blå fisk. Yeah, boy! Vad vill han ha för något? Han vill ha vete. Yellow bromelade. Hör det? Dandelion. Yellow daisy. Om jag lyckas, vet du det, ge en rätt sak så kommer jag levela upp i så jag kan laga lite fisk till igen. Oh my god. Bream. Var det en yellow bromelade? Var det dandelion igen? Oh wow! Bass! Du är på god väg att bli... Oh my god! Där har vi den. Micke gillar det så jag kommer ge det till honom. Och han kommer bli helt till sig. Kan vi bli level 5 nu? Tror vi att vi kan bli level 5 nu? Oh fuck yeah! Vi klarar det! Wow, det går fram nu! Nu. Hello! Vad vill han ha då? Crackers, det har jag inte. Night Shard, det har jag en. Jag levelar också, level 8. Jag fick superhero boots. Men nu... gör vi det vi alla älskar. Och nu... 150 tummar, det är inte illa pinkat. Och vill ni jättegärna bli sponsorer får ni tillgång till en stängd Discord också. Om ni synkar i det här sponsorskap. Jag tror jag såg exakt här sist. Exakt nu gjorde det här sist också. Och var en farmar åt mig också, den gubben nu. Kolla! Oh! Det är level 6 nu. Titta här nu. Go back to the pillar and meadow. Ja, det ska vi göra alldeles strax. Jag ska bara sälja 200 kilo morötter till Scrooge. Ni som har en aning om morotspriset just nu vet att det där är bra pengar. Titta här nu. 4290 spänn. Tack, Scrooge. För att få more of the dreamlight. Åh. Oh. Ah! Vad hände där? Den bara gick sönder. Vad är det för något? Nu så. Ah! Well in the meadow. Go check out the well in the meadow. Vilken well är du snackar om? Kolla här. Fish that fish, man. Yeet. Jag ska inte duga för dem här. Det börjar bli jävligt varmt här inne i studion. Vad är det den här brunnen gör nu? Damerna, här har vi. Fast travel. Det är fast travel här nu. By the way. Du kan fast travela mellan olika ställen. Här och där. Men jag kan använda Dreamlight för att låsa upp ställen. Så gain access till en ny biom. 5000 kostar den. Men jag tror att jag såg en strand där borta. Pirater och sånt. Jag tror inte det finns pirater. Jag vet inte. Jag tror det är stranden. 1000. Det var billigt. Wow. Wow. Vem är det där inne? Kolla här nu. Och så är det... Fan, det här är roligt. Snälla, 150 tummar och ber er. Låt inte den här serien dö. Låt den leva vidare. Låt den leva vidare. Det känns som det finns... Åh, det finns blåbär här till och med. Åh, vi har nytt. Och vi fick någonting. Snälla, så är det något med pirat. Gamerdesk. Det är dess höj- och sänkbart. Vad är det de håller på med? Vi bara länsar kisterna här nu. Åh. Snälla, ge mig någonting bra här. Pirathatt. Tanchin och shorts. De blir bra. Snygga. Man trodde att man skulle vara fri. Så är det nya hinder där. Jag kan inte komma förbi dem. Horus Blueberries. Och så får man mer Dreamlight från den där grejen också. Vet du. Det är Dreamlight på Dreamlight här just nu. Gott folk. Fiskar från havet. Det måste vara en helt annan fisk än den i... Oj, det är för fisk.
En herring. Ah. Ah. Okej, jag försökte nysa, jag gick inte. Majs. Ska utforska grottor nu på den här stranden. Jag kommer inte förbi här för att det är stora bollar. Oh my god, mycket sten ska man. 5000 för den. I don't think so. Eller? Vad säger ni? Jag vet inte. Det är memory. Minne är det igen, vet. Purple Rising Pest. Man vill ha 2 stycken. Oh, vet du vad som är roligt om det här? Det är att se någon kreatör sitta och våndas över att man är kissnurig. Där har vi Pestemons. God damn it. Där har vi dem. Det är sådana små. Hinner jag plocka 2 blommor innan jag pissar ner mig? De har så lite de små dem. Åh gud, det här var väldigt våldsamt. Kissnurig som kom helt plötsligt, tycker jag. Extremt våldsam. Eller håll inne. Där har vi den. Där har de 2. Fort i Scrooge, fort i Scrooge. Dreamlight. För nu kör det här vid Leon. 2 stycken har han. Oh my god. Vi ska placera dem nära hans butik. Jag ligger helt off. Bro, det här är ett ruckel just nu. Scrooge, Scrooge. Jag har gjort det, jag har gjort det. Scrooge! The shop is saved. Woohoo! Jag fick en craft station också. Var inte så bitter på mig. 150 tummar. Det är allt jag begär. Det är inte svårare än så. Lämna dem. Tack. Och lämna gärna en kommentar. Givetvis också. För att ni tycker om det här så mycket som ni gör. För jag tycker om det när ni tycker om det. Gott folk. Puss och kram på er. Syns nästa avsnitt. Så kommer det redan imorgon. Hej då. Inte det. Inget avsnitt av det här imorgon. Det beror på om ni får 150 tummar. Snabbt nu. 150 tummar snabbt och får ett avsnitt imorgon. Annars blir det ett annat avsnitt imorgon. Rymd, tror jag. Oh.